Hej, jag har läst en bok som heter Fakta om giftiga djur. Och författaren i denna boken heter Amy Bond. Och illustratören heter Paul Preck och Becky Moore. Och den handlar om vad händer när Oma bits och varför getingar och vilka giftiga djur finns i havet. Men om ni vill läsa denna får ni låna den. Och denna var bra och spännande. Och jag ger denna 3 poäng av 5 stjärnor.